The Cruel Prince av Holly Black. Hon är inte rädd för de här. Elvan Madoc dödar Judes föräldrar. Och jättestora paddor. Och Jude har den fördelen mot älvorna att hon kan ljuga. Om det var blodigt i början så blir det mer sen. Hallå och välkommen till Fantasykanalen. Här pratar vi om fantasylitteratur och ungdomsböcker och annat som har med det att göra. Och idag ska vi till älvornas rike. Hur trivs våra recensenter där, tror jag? Det märker vi snart. Glöm inte att prenumerera på Fantasykanalen. Och om du vill få notiser när vi släpper något nytt så klickar du på den här lilla klockan också. Idag pratar vi om The Cruel Prince av Holly Black. Den kom ut 2018 och är den första boken i den väldigt populära The Folk of the Air-serien. Men som vanligt så recenserar vi oftast första boken i serien, så därför pratar vi om The Cruel Prince idag. Den här finns inte översatt till svenska, så därför har vi läst den på engelska. The Cruel Prince börjar med att Elvan Madoc dödar Judes föräldrar och tar med henne och hennes systrar till älvornas rike, där de får växa upp som en del av Madocs familj. Men som tonåring är det inte helt lätt att vara ensam människa i älveriket. Och framförallt inte bland alla andra otroligt vackra och magiska älvor som finns där. Och så Jude och hennes systrar måste överleva i det här riket och försöka bli kvitt sina mobbare och plågoandar som, ja, kan man säga, styrs av prins Cardan. Och som om det här inte räckte så blir Jude snart indragen i de livsfarliga hovintrigerna vid älvornas hov. Ja, så älvornas rike idag, Stefan. Vad tycker du om det? Jag ska säga att jag tyckte om den här boken. Det är på sätt och vis att ta så vanlig, inom citationstecken, vanlig tonårslitteratur med mobbare och problem i familjen och så vidare. Och så flytta det till ett magiskt, farligt rike. Här får vi följa huvudpersonen Jude, som ju alltså då har kidnappats till älvornas rike som barn. Hon ska gå i skolan där, hon måste överleva de otroligt vackra, otroligt farliga, magiska mobbarna hon har efter sig. Och hemma så är det en familj som leds av just den som har dödat hennes föräldrar. Anders, vad säger du? Ja, alltså jag måste ju nästan gå tillbaka till början. Jag har läst väldigt mycket ungdomslitteratur och ungdomsfantasy. Och det är väldigt få, jag har läst andra böcker av Holly Black också. Och det är väldigt få författare. Jag ska säga att hon är opålitlig och modig. Börjar alltså med, hur gamla är de då? De är 7 eller 8 kanske, Jude och Taryn. Och så är äldre systern som ju är 11/12 som mamman har med sig från älvriket till vår värld. Och sen får hon barn med, eller 2 barn, tvillingssystrar, Jude och Taryn med. Och hans namn har försvunnit nu, men den nya mannen. Och en, som du sa, alltså en kväll så dyker han upp, Madoc, älvpappan, och helt enkelt slaktar med svärd hennes mamma och den nya pappan framför ögonen på barnen. Och det är väldigt, det är, som sagt, jag läste andra böcker av Holly Black. Hon brukar göra de här grejerna. Hon är inte rädd för de här. Ja, hon är tuff liksom så. Och jag tycker hon står ut väldigt mycket på grund av det. Och också för att hon inte är rädd för komplexa saker. Den här boken är ju lite av en, det var någon på internet som kallade den för en slow burner. Alltså det är ingen action. Det finns action i den här boken. Men den är också ganska långsamt uppbyggd. Det är väldigt mycket hovintriger. Jude är mer min någon slags, det kommer ju senare i boken, men hon är mer någon slags kingmaker. Alltså hon intrigerar för att få rätt person på tronen. Stark Game of Thrones-känsla också i mellanåt, så jag skulle råda er till att när ni läser boken att inte förälska er för mycket i alla karaktärer, för det är inte säkert att de finns kvar sen. Så. Inte alla, alla kommer inte dö, men det finns vissa där. Det finns en scen, de är, om det var blodigt i början så blir det mer sen. Ja. Men vad tycker ni om det här älvkungadömet? För det är ju en typ av värld som har ganska mycket återkommande troper och regler, om man säger så. Som väl den här boken använder ganska många av dem, om jag förstår det rätt. Känns det som att man tar en gammal värld, eller känns det nytt och fräscht? Hur tycker ni att den världen går ihop?
Jag tyckte att det fungerade väldigt bra. Det här är ju lite speciellt i det att det här är ett älvrike som har kontakter med människornas värld, alltså den vår vanliga värld. Så det finns mer eller mindre kidnappade människotjänare som har hamnat i det här älvriket. Som är ofta är förtrollade på olika sätt för att tro att de är någon annanstans eller tycka att de har det jättebra fast de inte har det. Jude och hennes systrar åker och shoppar i människornas värld emellanåt. Och det, samtidigt har vi de här troperna med olika sorters älvor och olika, ja, allt med olika hov och sili och ansili och sånt som alla kommer att känna igen som har läst om den här älvvärldarna tidigare. Det är ju som du säger, många andra författare som också har använt detta. Men just att det finns den här kontrasten mellan älvornas värld och människornas värld ger en slags urban fantasy-känsla skulle jag säga. Det blir mycket mer realistiskt än om vi bara valsade runt i ett magiskt älvrike som Sarah J. Maas, ett hov av, vad heter den? Ett hov av törnen och saker. Ja, Thorns and Roses på engelska. Där har vi det. Där har vi också ett slags älvrike, men här blir det en annan grej för det är på något sätt hopkopplat, placerat i relation till vår egen värld. Och det blir ändå ett väldigt magiskt, skrämmande ställe. Så jag var nöjd. Mm. Ja, men alltså, hon är väldigt bra på, man pratar om världsbygge liksom, när man, och det måste man göra när man har en magisk värld, för vår värld måste man också bygga upp om man skriver igen, men man behöver ju lägga lite regler och liksom så, och i det världsbygget ingår också att på något sätt liksom hon, allting som hon nämner, hon liksom nämner personer och varelser och sånt där som inte finns med egentligen, inte i den här boken i alla fall. Vilket gör för mig i alla fall att världen växer. Man har en känsla av att den är större än vad den är. Att den, vi ser liksom en del av världen, men den är större. Och i och med att det här också då är en trilogi så kan man då tänka sig att det kommer mer. Sen är det också riktigt kul att det de rider på är de gröna hästar, eller de svarta, jag kommer inte ihåg nu, men att de är grönskimrande och jättestora paddor. Mm. Och den är full med så här kul detaljer också som har med världsbygget att göra, som är så här, hennes sömmerska i Maddox hov har fötterna vända åt fel håll, vilket gör att hon går lite lustigt. Det är en sån här liten detalj som kan verka meningslös, men som lägger till läsningen liksom, som man bara, det är en konstig detalj, varför tog hon upp det? Kommer det spela en roll sen liksom? Och även om det inte gör det så har vi fått en beskrivning av en varelse som finns i den här världen och som gör att världen blir större. Så att ja, som sagt, jag läste annat av henne och hon är väldigt duktig på detta. Så det, och här liksom briljerar hon verkligen, det tycker jag. Också väldigt fint att det finns en väldigt fin karta i början på boken. Som jag tittar på mycket, för den är ja, väldigt fint gjord och där är mycket detaljer i den. Och där ser man en sån här padda också. Jag gillar de här paddorna tydligen. Ja, jag gillade också dem för att säga. Det ger en slags sagokänsla av det som funkar bra ihop med resten. Mm. Och också med världen så tyckte jag att det var... alltså, de här hovintrigerna som Jude blir inblandad i. Att det inte bara är en magisk fantasyvärld, utan det är en magisk fantasyvärld där de som har makt försöker skaffa sig mer makt. Och gärna ta död på alla som står i vägen. Och Jude har den fördelen mot älvorna att hon kan ljuga. För de olika älvfolken kan väldigt mycket olika magi och sådana saker. Men de kan inte ljuga, men det kan människor. Vilket ger Jude en klar fördel. Men samtidigt så behöver hon använda den här strategiskt, och det är klart alla vet ju att människor kan ljuga. Så det lägger på ytterligare ett lager komplexitet. Och ja. Mm. Men vad tycker ni om Jude som huvudkaraktär då? Hur funkar hon och hennes relationer till bikaraktärerna? Ja, hon är såklart viktig som huvudkaraktär. Men hon, ja... Hon är ju, jag tänkte lite på psykologin där hon har sett sig i sina föräldrar mördare. Holly Black tar med det i boken. Jag tycker inte riktigt att hon kommer riktigt hela vägen fram med det traumat. Nu är det här inte ett psykologiskt porträtt av Jude på det sättet. Hon är ju ganska tyken och det är mycket one-liners och sassy är väl det amerikanska ordet för det kanske. Att hon är liksom så här, det är farten liksom. Hon behåller, alltså hon är en stark kvinnlig karaktär och i mycket ungdomslitteratur. För det jag tänkte på så här, kommer Holly Black gå i den här fällan med
the love interest, alltså kärleksintresset, som är ganska vanligt i ungdomslitteratur, som egentligen har sitt arv tillbaka till Svindlande höjder och den här karaktären Heathcliff, den mörke, lite så här farliga tyken. Hon hatar dem och älskar dem också. Hon är i de områdena och nosar lite grann. Men i och med att det är Holly Black vi pratar om nu, så tycker jag att hon inte, hon sätter ner foten i fällan, men hon lyfter upp den sen och fällan slår igen utan att foten sitter kvar. Än så länge i den här, i den första delen då. Men jag var lite orolig där ett tag, för att jag är lite, ärligt talat, lite trött på den. Att det handlar om att den kvinnliga karaktären, unga tjejen, är väldigt stark, cool, hon kanske svär i hand eller något annat. Och så kommer killen och då blir hon brulé. Det, här det känner man ju igen. Ja, jag jobbar också med ungdomar, så jag har hört detta från unga. Det är inte bara jag som tycker, utan det är unga tjejer också som tycker att de är trötta på det här. Och Holly Black är där och nosar, men jag tror att hon gör det medvetet faktiskt. Jag tror att hon lurar in mig eller läsaren och sen så bara nej, det var inte så. Kul, för det finns väl också lite tillfällen där Jude liksom förklarar sitt beteende för läsaren lite, att nu vill jag berätta om det här för att det förklarar varför jag agerar på det här sättet, om jag inte har fel. Vad tycker ni om de greppen? Jag tyckte att även det fungerade bra. Jag säger hela tiden att jag tyckte att saker fungerade bra, men det tyckte jag verkligen. Det stör inte att det är om du ibland vänder sig till läsaren, och det är klart att man kan fråga sig lite grann, vem pratar hon med och när säger hon detta? Är det under tiden eller är det efter att allting har hänt? Men jag skulle säga att man ser så här så pass ofta i böcker att åtminstone jag reagerar inte på det. Nej, jag tror att hon nästan måste göra så, för att det är så mycket det är mycket komplexa händelser och starka känslor och sådär. Så hon kanske måste göra det, annars skulle boken varit väldigt lång, tror jag. Vi skulle behöva få se det på andra sätt. Så jag tror att det störde inte mig så faktiskt. Det som störde mig däremot var de här alvprinsarna och alvprinsessorna. Jag var så arg på dem. De är ju fruktansvärt. Ja, de är hemska. De är hemska. Och det förändras lite sen. Men jag satt och var röd på halsen av ilska ett tag där. Men det är ju för att då är boken bra, tänker jag. Ja, visst. Mm. Och på tal om det då, vad säger vi om betyg? Om vi ska sätta betyg i alvöron idag, eller älvöron, vad vi vill kalla det. Om vi börjar med dig då, Anders, som redan har varit inne här på. Ja. Alltså det är svårt att sätta 5, för man vet ju inte vad som kommer sen då. Så. Men jag vill nog ge den, jag är inne på halvor, så jag ger den 4,5 faktiskt. Mm. För att jag håller Black och det är en väldigt bra bok och en av de bästa jag läst av henne. Och jag ger faktiskt 4 alvöron. För jag märker att jag sitter här och försöker komma på något negativt jag kan säga om boken. Men jag kommer faktiskt inte på någonting. För mig är den inte riktigt mitt i prick. Men de här kombinationen av olika ingredienser är ändå så pass bra. Så pass engagerande och spännande. Och man känner faran i älvriket och så vidare. Så att 4 alvöron ifrån mig. Bra bok. Ja, men vad roligt. Så 4 och 4,5 alvöron i betyg till The Cruel Prince. Tack för att ni har tittat och glöm inte att gilla det här klippet och dela det och att prenumerera på Fantasykanalen. Och om ni har Instagram får ni gärna följa oss där också. Där heter vi Fantasykanalen. Så ses vi nästa gång.